jag har sett delfiner hoppa runt båten. Början blev man ju lätt upphetsad när man såg dem. Nu är jag nästan blasé i delfiner efter oss hela tiden. Ja, nu är det 9:30 på kvällen. Det är dagen den 7 juli. Vinden har friskat i rejält. I vissa byar varit uppe faktiskt över 17, 18, men det var ju då vi tog in ytterligare drev i storregnet. Jaha, det här är lördagen den 15 juli. Vi rundar just Cabo São Vicente, det är den sydligaste udden i Portugal. Och runt den här udden, 2 timmar bort, ligger Lagos, en hamn i Portugal. Och det blir det sista vi ser utav det, den hamnen blir det sista vi ser av det europeiska fastlandet under vår segling. Och vi kommer inte till det europeiska fastlandet förrän i stort sett om 3 år seglande i den här båten. Du Arne Mårtensson, kan du berätta för mig nu, hur kommer det sig att du har hamnat här i det här lilla hålet i kontoret? Jo, det här är en liten del som båtlivet är ibland, att man behöver reparera och därför har mycket reservdelar med oss. Det kallas en waste tank. Och den pumpen la av igår kväll. Där är alltså waste tanken precis i mitten och den har alltså stått på rött, fast vi har faktiskt trott att pumpen har fungerat, och det har den till viss del gjort, men som sagt var den lav igår. Men nu ser man ju att nu håller den ju sakta på att funka. Ja, det verkar den fungera. Ja, det gör det faktiskt. Det är mycket rutiner när man långseglar så här. En rutin är, och klockan är 7:10 på morgonen när jag ska väcka Helene klockan 8. Så en rutin är att man inte lämnar båten med någon disk. Så man lämnar inte sin vakt med någon disk, så att man var ren diskar efter varje vakt. Hallå lilla Helene. Nu väcker jag det här. Nu är det dags att gå upp och köra hundvakten. You are one of God's mistakes. You crying tragic waste of skin. I'm well aware of how it aches. And you still won't.